tycker du om fisk? Jag menar äta fisk. Då är du på rätt plats. Idag pratar vi om Färska kyrkan. Eller ja, egentligen heter det ju Färska hörka. Men vi kommer till det. Det här är inte vilken marknad som helst. Det är en fiskmarknad i en byggnad som ser ut som en kyrka. Välkommen till Göteborgs mest salta sevärdhet. Men först, bara 3 ord som kan vara bra att känna till. Torsk, vit fisk, väldigt vanlig i Sverige. Räka, kungen av skaldjur i det här avsnittet. Skamfläck, ett ord för något pinsamt, något man helst vill dölja. Och i slutet kommer ett litet ordlexikon med fler uttryck från dagens avsnitt, så att du hänger med och förstår allt jag pratar om. Okej, vi spolar tillbaka till 1800-talet. Göteborg var en stad med mycket fisk. Men det regnade, ofta. Och folk sålde fisk på gatan, helt och hårdade. Staden behövde en lösning. Så man byggde en byggnad där fiskhandlare kunde sälja inomhus. Den blev klar 1874 och ritades av en man som hette Victor von Jägerfeld. Med andra ord, han var arkitekten och hade en idé. Vi bygger den som en kyrka. Fast utan Gud, utan altare, bara torsk och räkor. Vet du varför det heter just Färska hörka och inte Färska kyrkan? Jo, det är göteborgska. I Göteborg pratar man inte som i Stockholm. Där säger man färsk istället för fisk. Hörka istället för kyrkan. Det låter lite rundare, lite godare. Precis som staden själv. Jag har tränat på det där lite. Och jag hoppas att jag uttalade någorlunda rätt. Vissa säger att göteborgskan är Sveriges charmigaste dialekt. Andra fattar ingenting. Men det är ju det som är det fina. Du hör direkt när någon är därifrån. Men tyvärr, folk tyckte det var skitfull. När Färska hörka öppnade tyckte många att den såg konstig ut. Några såg att den liknade ett rövarkul, typ rånargömställe. Andra kallade det för en skamfläck. Man gillade inte riktigt att en kyrkoliknande byggnad luktade makrill och räka. Men Göteborg är Göteborg. Och efter ett tag började folk älska den. Den blev liksom charmig. Lite som en gammal full tröja du inte vill slänga. Men vad finns i Färska hörka egentligen? Där snackar man fisk i världsklass. Allt från nykokta räkor till ostron, hummer och stekt strömming. Färska hörka blev också ett matställe. Det fanns restauranger där man kunde äta direkt vid disken. Många minns restaurangen Gabriel, där en kille som heter Johan Malm, världsmästare i att öppna ostron, jobbade. Ja, det finns tydligen VM i ostronöppning. Hur kul är inte det? Efter 140 plus år var Färska kyrkan rätt sliten. Det lekte, det var drogigt. Och typ allt behövde bytas ut. 2020 stängdes den för en total renovering. Men grejen var, man ville inte bygga nytt. Man ville laga och bevara. Och renoveringen då? Den var inte helt komplicerad. Det var massa åsikter. Vissa ville att man skulle göra om hela stället till någon modern galleria med barer och sushi. Andra ville att inget skulle röras, inte ens färgen på väggarna. Till slut försökte man hitta något mittemellan. Man tog bort tråkiga tillägg från 80-talet, men behöll känslan. De stora fönstren släpper in ljus igen, och de gamla tegelväggarna fick andas. Det blev som att ta bort damm från ett konstverk. Det såg plötsligt givande ut igen. 2024 fyllde Färska hörka 150 år. Och vad gjorde man?
Man öppnade upp igen med pompa och ståt. Det var guidningar, måttprovningar, tårta. Fast inte fisktårta, tack och lov. Och massa folk som ville se hur det blivit. Och många blev glada. Men inte alla. Jo, det var rubriken i en artikel i Göteborgs-Posten. En journalist gick dit och blev besviken. För lite räkor. Torrt bröd. För dyrt. Kanske hade han bara tur. Eller kanske är det en påminnelse om att det inte räcker med fin byggnad. Maten måste också leverera. Och färska hökar då? Ja, vad ska man säga? Ja, det är ett ganska märkligt hus. Folk har kallat det både skamfläck och ikon. Vissa går dit för att köpa havskräftor. Andra bara för att kolla om taket fortfarande ser ut som ett gotiskt experiment. Och det finns alltid någon som står utanför och säger det var bättre förr. Men den står där, mitt i stan, full av lukt, liv och folk som har starka åsikter om räkor. Nästa gång snackar vi om något helt annat. Kanske något som inte luktar fisk. Vi får se. Men innan vi säger hejdå, jag har ju lovat att förklara några ord från dagens avsnitt. Vi börjar med fisk och skaldjur. Skaldjur är saker från havet med skal. Räkor, musslor, hummer, havskräftor. Allt det goda. Räka. Det är en liten rosa sak du ofta hittar på mackor i Sverige. På sommaren äter man gärna räkor på en klippa vid havet. Räksmörgås. Det är precis vad det låter som. En macka med räkor. Ofta med majonnäs, sallad, ägg och citron. En svensk klassiker. Torsk. En klassisk vit fisk, ganska mild i smaken. Väldigt vanlig i svensk husmanskost. Makrill. En lite fetare fisk som ofta grillas eller läggs in i burk. Strömming. Det är den österhuvudversionen av sill. Man steker den ofta och äter med potatis. Hummer. En lyxig grej från havet. Stor, röd, dyr och jättepoppis till nyår. Ostron. Ja, det här är lite speciellt. Man äter dem råa, ofta med citron. Antingen älskar man det, eller inte alls. Sen har vi annat smått och gott från avsnittet. Skamfläck. Ett ord för något pinsamt, något som man kanske helst vill dölja. En fullbyggnad kan vara en skamfläck i staden. Fuktig. När det inte riktigt regnar, men ändå känns blöt i luften. Typiskt Göteborgs väder. Rövarkul. Det betyder typ ett gömställe för banditer. Det låter som såga, men man använder det ibland om platser som känns lite ruffiga eller konstiga. Pompa och ståt betyder att man gör något stort och fint. Med musik, floggor, kanske kungligheter. Typiskt för invigningar och jubileer. Om du är kvar och gillade avsnittet, skriv gärna en kommentar med ordet färska hörka. Det var allt för idag. Tack. Ha det så bra. Hej då.